Mama, sad sam poznat. Ut med Randjelovic för att slå hörnan. Och då gäller det för Halmstad att vara beredda. Han slog en hörna direkt i mål. Mot Jönköping Södra. Lyckades knorra in den i bortre hörnet. Här kommer den från Randjelovic. Hårt inåt skruvad och det är farligt och det är mål. Det är Gais som gör 1-0 på den där hörnan. Det är Marcus Bergholtz. Efter 1:20 så är det Gais som chockstartar här på Örjans vall. Ja, de där hörnorna från Randjelovic, de håller högsta klass. Det vet Gais-fansen sedan tidigare. Och nu är det Bergholtz som är på rätt plats. Få in den där. Hårt inåt skruvad. Sen är han ju väldigt omarkerad. Centralt in i straffområdet. Marcus Bergholtz. Där går Halmstad försvaret bort sig. I even och få till ett snabbt anfall. Nu är det Gais istället. Plana kämpar sig fram. Har med sig bollen också. Ja, det är bra spelat in mot Kallebom. Som jagar efter här. Täcks undan. Men där finns ju Aseric. Och då är det 2-0 för Gais. Gais ökar på. Det är Bom med förarbetet. Och det är Nikola Aseric som gör 2-0. Ja, Gais visar effektivitet på Örjans vall. Och Gais-fansen får jubla igen. Ja, det är ett Gais som inlett riktigt bra här. De är riktigt vassa i offensiven den här kvällen. Radar upp målchanser. Här är Kallebom som skickar in. Och andra gången så når han ju fram med den hela vägen till Nikola Aseric. Han jobbar på. Det är tredje gången gilt för Bom. Så får han in den här bollen till slut till Aseric. Och då har vi 2-0.